Nej, men tjingelongan och välkommen till en ny video. Ja, ännu en ny bil. Det här är Jontes nya V70 som vi idag tänkte köra en helrekond på. Så att han har redan smugit igång med interiören. Vi tänkte köra först hela interiören och sen exteriören. Så att han kör med vår APC grönt äpple och en allroundborste och håller på att schysta upp sätena. Sen ska vi köra med våtdammsugare. Så att ja, vi sätter väl igång då. Hej allihopa, välkomna tillbaks. Som ni såg tidigare i den här videon så har ju Jonte gjort en fullständig rekond på inredningen i bilen. Och nu ska vi alltså ta oss an utsidan. Och ni ser ju hur den ser ut, det är ju, där rullar ju liksom iväg salt och allting, så den ser ju för jävligt ut helt enkelt. Så att vi börjar köra på med de vanliga stegen. Jag vet att det här är så det blir repetitivt, men vad fan. Det finns inte så jävla många sätt att göra det på. Vi vet ju att ni gillar att se när ni tvättar bilar. Så jag tänker att vi kör på. Så börjar vi med Dissolve. Och så kommer vi gå på med Relief. Och så kommer vi köra Extract. Och så kommer vi låta det dra ett tag. Så att, över till grabbarna. Ja, det var ju lite miss i kommunikationen. Det är jag som har någon form av vaxpropp i örat att inte lyssna på Jonten när han pratar. Utan han gjorde så här att han la på all dissolve. Och sen så gick han på med extracten också. Så den hinner få ligga och jobba också. Så kommer vi avsluta sista avfettnings, eller liksom det steget kommer bli relief då. Och det kommer vi väl lägga på fälgar och ja, vi kommer väl lägga det över stora delar av bilen då, helt enkelt. Så att, nu får du väl stå och dra en stund här framme. Ja, paus och vila. Då var vi tillbaka efter en liten kaffepaus här. Så att, nu har vi låtit det dra i ganska exakt 20 minuter faktiskt. Och ni ser ju, det är ju inget problem när det är så här kallt. Det hinner ju inte torka liksom. Så nu ska Jonte blåsa av hela bilen. Och sen så preppa för nästa steg helt enkelt.
här, då har Jonte spolat av all relief från bilen. Och nästa steg är ju schamponering idag. Och då tänkte vi idag använda oss av vanliga Purify. Och anledningen till det är att Jonte har ju för avsikt att polera den här bilen. Så att hålla på och lägga på med massa keramiska produkter och sånt där, det blir liksom bara waste. Det är bättre att vi får liksom tvätta av bilen riktigt ordentligt. Och det här är ju ett grymt schampo för just det enda målet. Så att vi kommer tvätta bilen med Purify och sen så kommer vi inte göra så mycket mer för att Jonte ska som sagt polera bilen också. Så att ja, vi kör väl. Sådär, och medan grabbarna håller på med schamponeringen här så tänkte jag att vad fan, vi lottar ut 3 stycken Purify-schampon. Vi kommer välja 3 stycken som har kommenterat på den här filmen. Så glöm nu inte, kommentera, likea, prenumerera, alla de här bitarna. Så kommer vi sen dra 3 lyckliga vinnare som har kommenterat på videon. Och ni vinner då en flaska Purify. Där, nu är Jonte klar med hela tvätten och han springer efter och eftertorkar lite sykdropp och sådär. Så att nu har vi, ja ni ser ju själv hur jävla fräsch den blev. Det här är alltså Jontes V70 från 02 va Jonte? Ja. Och jag måste säga så här, den var så jävla skitig när den kom in så det var svårt att avgöra i vilket skick den är så att säga. Men nu när vi har tvättat den, den har varit jäkligt fräsch. Glöm nu inte det jag nämnde innan med Purify. Så att in och kommentera så kan ni vinna, 3 personer kan vinna en flaska Purify. Vi kommer lotta bland de som har kommenterat. Så att in, likea, kommentera och prenumerera så syns vi nästa gång. Ciao!